Hallå. Välkommen till en ny video. Idag hade jag tänkt att starta en ny mod let's play. Fast alltså, det här kommer inte bli typ, det här kommer bli multiplayer avsnitt eller online avsnitt i framtiden. Vänta. Fuck. Jag ska bara ta klockan. Var är klockan? Jag ska spela in typ en kvart, så jag vill säga. Where is clock? I alla fall, vi kan se väl dagsen här lite snabbt. Där är sidan om ni vill ha den. Det kommer vara sidan för online-avsnittet i framtiden. Jag tror, alltså, om vi startar servern och det är kul, så kommer, vad heter det? Så kommer den alltså alltid vara på. Vi kommer aldrig byta sån värld. Där är klockan. Timer. Nej, stoppar. Kan vi köra? Nej, det kan vi inte. Timer. 15. Så. Okej. Okay. Då ska vi välja. Vi tar laxen här. Så. Nej, sleeping tag. Ja, vi vill ha killar. oj. De första delarna kommer bli en let's play. Sen i framtiden kommer vara multiplayer avsnitt. För den här världen kommer jag göra till en dimlags, till en multiplayer värld i framtiden, som alla kan, eller inte alla, som man kan ansöka till. Så som ni ser här, här har vi, om ni inte ser för videon, så ska jag bara demonstrera lite snabbt. Här kan man klicka på typ vad man vill göra. Vi vill göra ett block of iron. Kommer upp om vi gör det här. Sen hur man gör ironinget. Ja, det visar så här. Hur gör man en sån? Det visar så här. Ni vet. Så vi tar dem här. Så. Det är lite högt. Lite högt fortfarande. Lite högt för, eller lite för högt. Så. Nej, lite högre kan jag ta. Så. Jag har inte så mycket mer att säga. För, alltså, jag har inte kört det här själv. Så jag har ingen aning om vad det är för något egentligen. Det är fåglar. Som ni säger, någonting jag vet. Alltså jag har sett folk spela det, så jag vet kanske lite. Typ 1% av hela modpacket kanske. som ni ser där nere till vänster och till höger. Vid hotbaren längst ner. Så är det sådana här fler rutor om vad det är vanligt. Det är typ, man kan typ ha svärd och sköld och sånt skit. Det är ju coolt. Så ja. Yeah. Hur många mod som finns med vet jag inte riktigt. Alltså det är svinmånga, tror jag. Det heter Vanilla Overhaul förresten, om jag inte sa det. Och som ni märker kanske jag kommer sörja på att snacka. För jag, alltså, jag vet inte varför jag inte har spelat in. Jag har väl inte typ orkat eller något. Jag har ingen aning egentligen. Så jag har inte spelat Minecraft på länge heller. Och egentligen, alltså de som subbar vill bara säga Minecraft. För typ, vi säger jag får 400 views på Minecraft-video, för kanske 200 på en vanlig. Så ni förstår. Men alltså, jag personligen, eller hur man säger, kollar på folk för de är bra. Men det, jag har märkt att det är sjukt många som inte gör det. För alltså typ, vi säger om någon streamer inte spelar CS när de typ, när deras main game är CS. Vi säger de spelar... Det var tufft. Vi sa de spelar typ Amnesia, sa vi en gång. Så livar sig på halva streamen bara för att de inte gillar spelet. Liksom, vad fan. Det är bara konstigt. Men så är de med YouTube med, har jag märkt. Fast alltså, jag bryr mig inte egentligen. Bara jag har någon som kollar på videon, så är det kul. Det finns många olika biomes också. Som ni ser, det är något konstigt där borta. Jag vill bara hugga lite träd så vi kan bygga ett hus. Varför jag inte spelat Minecraft egentligen är väl för att... nu laggar det. För att jag har inte... Alltså, jag tror inte det är så kul längre. För ni vet, ibland har man de här tillfällena där man typ hatar vissa spel. Och jag har inte hatat det, men jag har inte tyckt det var kul. Alltså, det fanns inte att göra egentligen i Minecraft, så...
Så jag har inte spelat det. Det här trädet var skitfullt, jag ska se hur det blir. What the fuck, det var skitfullt. Det hugger vi inte när skit det. Vi tar vanligt. Hur blir det andra? Alltså, så jag hade tänkt att jag hade tänkt att bygga ett hus. Och sen bygga det mer. Och bara fortsätta hela tiden göra typ farmer och sånt. Man kan typ göra redstone farmer. Alltså typ seeds som är redstone. Typ diamond och sånt. Så det kan vara lite OP, men jag har inte fattat hela systemet. Det kan vara någonting som inte är så bra med det också. Det får vi se. Åh, det är bara mat. Nu ska vi se. Alltså jag har glömt. Ja. Jag vet. Man behöver förändras för att koka mat. Så behöver vi göra en pickaxe. Wow! Jag har inte bindat. Walla. What the fuck? Vad är detta? Jaha. Eller? What? Jag vill bara ändra mina vanliga keybinds. Ah, okej. Vi går ner. Sneak. Kontroll. Så. Okej. Vi testar. Gud sin. Det brukar hjälpa. Som sagt. Den här servern som jag bygger på nu. Om ni inte förstår. Så kommer det vara multiplayer-servern i framtiden. För jag. Nu hör man den i bakgrunden. För jag. Kommer att börja spela in. Eller jag vill ha en server. Så. Det kommer bli denna. För jag vill börja spela detta modpacket. För det var en. Alltså fan vad de skriker. För jag för att det är sjukt tråkigt. Att spela vanliga Minecraft just nu. För det finns ju inget att göra liksom. Att få det svåra Stable Diamond. Är det väl. Och det är ju skitligt. Så liksom. Jag hoppas att de har fler. What? Fler ores och sånt. Vad händer nu? Mining fatty gula slowness 2. The fuck. Okej. Vi gör det här snabbt i alla fall. Så jag gör min workbench. Jag kan fortfarande lite. Vad var det vi. Nej, vi kan använda detta skitfulla trädet till sticks. Wow. Så. Alltså. Jag får panik. Så. Wow, den var riktigt full. Shit. what? Vad är detta? Ja, men det var ju kul. Varför är det för det typ på natten eller något? Var man typ facklor kan? Nej, jag vill inte sånt vad det är snart. Kan jag kan höja putt lite, så. Nu kan det bli lite roligare. Ska bara fixa lite sten så vi kan göra en stone axe. Så vi kan få iron. Så. Jag vet inte. Det är så också. Så. Just det. Vi skulle göra en furnace så vi kunde fixa maten så vi inte dör. Men vad är det här? What? Jag fick ännu mer! Grabben! Det kan vara för att jag måste. Så va? Yeah. Kan vara för att jag måste. Kuka mod. Vad är det? Ja, okej. Det kommer man tydligen använda. Vänta, kan jag äta detta? Snälla dör inte mig. Okej. Okay. Jag vet inte vad som hände, men någonting hände. Det gick att äta det, tror jag, va? Eller, oh shit. Skitsamma, vi bara kör. Musik vill jag inte ha, alltså. Vad fan. Så jag var lite tyst tillbaka. Men. Den också. Åh, nu försvann det. Ja! Yeah! Okej, så vi behövde mat. Jag hade rätt. Som vanligt. Ja, vad ska jag. Ta det. Så. Nu, vad vi behöver nu är väl. En. Stone pick.
Men vi tar slut på bronsen först, för det kan vara lite waste annars, eller? Nu går det ändå ganska snabbt, så det är lugnt tycker jag. Ska vi ha en sån här gung ner hit? För jag vill ha iron, för alltså när man har iron blir det allt mycket lättare. Jag fick ett svärd också så man kan döda alla nya saker, ni vet. Det var ju typ, vad var det? Det var typ något sjukt stort, jag glömde vad det var redan. Men det var något, så ja. Yeah. Det ska bli kul och det ska tydligen finnas dungeons och sånt skit också. Så det ska bli kul att... Det ska bli kul att se vad som finns. För alltså det är inte ofta jag kör mods. Alltså det är aldrig jag kör mods egentligen. Det är typ första gången. Eller nej, jag filmar någonting. Något skitkonstigt. Jag vet inte vad det var. Fan. För länge sedan. Jag tror ni kommer ihåg det om ni gör om... No. Om ni prenumererar på förra kanalen. Varför hugger jag med denna? Kol behöver jag. Som satan. På 4 PM. Okej. Okay. Ska vara lugnt då. Jag tror jag såg kol i något berg. Vad är detta? Okej. Okay. Kol i något berg där borta. Jag kan gå och kolla. Det brukar alltid finnas kol. What? Det brukar alltid finnas kol i berg. Typ. Kan inte sådana här med sådana stora. Så här mycket har jag inte pratat på typ så här liten tid någon gång. Vad fan, nu har jag ont i magen, ont i munnen. Det blocket var kul. Vi tar det. Fejlar inte. Oh my god! Vad är detta? Clay. Marble. Åh, kan man inte göra skitsnygga saker med det? Detta är ett modpack va? Ja det är det, chisel modpack. Ah, det är ju skitbra, man kan säga vilket mod det kommer ifrån och sånt. Om vi kollar på typ Dirt så är det Minecraft, det vet vi. Men... Jag ska testa en sak med den här. Marble. Nej. Okej, jag vet inte vad det här... Vi bara kör. Ah, kuka det kanske. I och med att det står raw. Vi kan testa. Okej, pickaxe. Nej, men alltså det här modpacket än så länge verkar skit nice. Faktiskt. Så det ska bli kul att säga... Åh! Kolla längst ner till vänster. Nu har jag 2 blocks kvar jag kan mina. 1 0. Nice! Hur många är det? 101! Det är faktiskt skönt att säga det. Nu börjar det bli natt så shit. Jag glömde kolen. Oops. Jag vet inte om ni ser någonting. Något shit just nu. Nej, men någonting. Så vi drar tillbaka till to the base. Jag kan inte springa heller, alltså. Det är ingen kol, nej. Det går snabbt. Jaha, jag har slowness också ju. Jag kom på dig. Det är ju... Jag har ju inte ätit. Sen har vi minimap där också. Fan vad den var stor. Kan jag ska ta bort den. Jag har inte sett den. Åh, shit. Vi har något nytt här. What? The fuck? Vad heter det? Iron gravel ore. Vad var det andra för något? Tin gravel ore. Okej. Okay. Jag är snart där. Vänta, va? Hade vi inte... What? Skojar du? Shit. Måste hitta vad du... Kan man inte typ ta brightness här någonstans? Åh, vad det blir ljust! Det här är skitbra för er. Jag tror inte jag gick dit. Jag vet inte. Det är kul där, tror jag. Ja, såklart. I spawn. Nu måste jag bara hitta var jag gick. Lol. Jag vet, alltså jag har ingen aning. Fuck. Om jag skulle spara nu så skulle jag nog gå hit här. Aj. Så vi testar. What? Vad är detta? Aluminium, det låter bra. Fast då hade jag nog inte spannat där i sig. Lol.
Micken kan vara låg, jag vet inte alltså. Nej, inte, den borde vara typ medium just nu. Alltså shit. Skojar du? Vill du veta vad? Jag klipper. Så kollar jag koordinaterna och sånt på Nido. Det är väl inte shit. Eller, jo, det är klart shit. Men alltså, jag menar, det är väl inte sådär. Okej, okay, jag måste klippa något snabbt innan mina saker försvinner. Nu laggar jag skitmycket. Men vill ni veta en sak? Jag kom på, man kan ju se på mappen typ var jag varit och sånt. Så det var lite retard, men what the fuck är det? Där är mina saker på det röda, tror jag. Eller så är det den. Jag är inte säker. Skojar, då hade jag mina saker. Oh my f- ah! Nej! Snälla, snälla, snälla. Nej. Snälla. Nej, fuck me. Jag är död. Aj! Fuck. Vad är mina saker? Ah! That skrik. What the fuck? Ja, yeah, wow! Skojar du? Okej, okay, nu kutar vi dit så vi kan se det på minimappen. Det är till vänster. Fan vad jag är efterbliven att jag inte kollar där. Ni sitter säkert och tycker att jag är någon retard. Men jag förstår er då. Fullt. Skitsamma. Så tydligen, en sak försvinner tydligen inte. Eller så gör de det efter ett tag, jag har ingen aning. Det är kul där också. Så det är skitnice i så fall. Sen ser man på minimappen alls. Så det är skitbra. Någonting som är bra med minimappen också är att man ser var man har varit ungefär. Alltså, vad har du på huvudet? Hätan. What the fuck gör du minimapp? Någonting med hät. Okej, okay, vi kollar igenom det sen. Så tydligen kan man ha hattar och sånt. Det är lite fett. Den hatten vill jag ha. Så då kan man typ leta upp massa hattar man vill ha typ. Det är faktiskt lite nice. Vad var det som lät nyss? Var det Ariel eller var det spelet? I alla fall, någonting som är bra är att jag kan ha brightness på nu. Så nu vet man inte ens att det är natt. Nu är det typ kvälls eller som, tycker jag. Så, ja. Yeah. Jag förstår mina saker lite snabbt. Sen försöker döda de här skeleton som typ slår. Eller de är väl borta. Okay. Jaha, jag slår sönder dem, va? Skit nice. Nu har jag alla mina saker. Slösa om någon annan för jag hade väl någonting. Vad det är. Gick jag förbi? Va? Okej. Okay. Konstigt. Men nu måste jag fixa mat. Alltså man svälter ut direkt. Shit. Här smälta. Åh, ja. Skitbra. De här böckerna, alltså, fan, jag vill inte ens läsa dem. Det, men jag vill bara spela och typ lära mig från när man spelar. Så, koka lite mat. Ät. Jag kom på det, min timer tut innan att jag hade spelat in 15 minuter. Så jag slutar spela in snart. Ska bara fixa lite mat och sånt där. Nu kan vi köra på lite brightness. Så, åh, vad mysigt. Vad var det jag tänkte på? Jag vet inte, men i alla fall vi har lava här. Man kan typ göra automatiska. Oh shit. Automatiska typ furnaces med lava. Så kan man typ ha ett block som har 64 lava och sånt skit. Lite dåligt förklarat, men really? Perfekt, avsluta avsnittet här. Avsluta avsnittet. I alla fall. Vi går ner här. Så. Det här var. Fick man en halv mat för dem? Shit, för dåligt. I alla fall. Det här var allt för mig. Om ni gillar delen så får ni gärna skriva det. Är det någonting jag gör dåligt eller fel får ni gärna skriva det också. Jag vill ha allas åsikter.
Så det var allt för mig. Ha det bra. Hej.